Hej på er kära vänner, Joel här. Välkomna till min kanal. Ja, idag är det premiär för Halloween på Liseberg. Om en vecka så kommer jag till Halloween på Liseberg. Nästa lördag den 9 oktober. Då kommer jag dit. Ja. Så det ska bli roligt. Men jag vet inte om jag kommer gå i korthuset. Det verkar väldigt läskigt. Ja. Men jag kommer gå i experiment, vinna den i zombie och inte i skogen, för det öppnar ju sent då när det börjar mörkna. Ja. Jag kommer klistra in öppettiderna för skogen här. Ja, det var en bra. Ha det bra, kära vänner. Ha det bra. Hejdå. Halloween på Liseberg. Nästa lördag.